kollar mig kit runt och säger att det var det var det. Jag måste titta på det. Det är en apartment. Det är inte något som jag tar till. Det är inte ett citrat. Det måste titta på det. Det är en plats med jag vill att det är tog och skinnar. Jag sitter och jag var ju med Petty på det. Det är inte det. Vad pinjor det är. Det är inte det. Jaha. Jag har inte det. Jag har inte det. Che! Ma giusto!